På Krutstokts restaurang är alltid show-atmosfär. Det är alltid du full att människor är glad när du kommer där. När du är på Krutstock och spis i restaurang så det intresserade är den att du får menu, men det är inte pris. Du kan spisa en rätt fler gånger hvis du önskar. Och det du betalar inte extra. Det allt är included i pris. Här kan du också finna nya vänner. Hvis du körar samman med familj så du finner ny familj som du kan resa vidare. Men ellers, hvis du är alene så du har möjlighet att finna ny partner till resa med. Hvis du önskar resa och spara på din Krutstock, du är välkommen till att registrera sig på min hemsida och få angang till vår Krutstocksklubb, och du har möjlighet till att få rabatt till din Krutstock eller ferieställe. Som jag har sagt i fler videos i förväg, vi har mer än 1-2 000 Krutstock över hela världen, och på alla Krutstock som du tar från vår Krutstocksklubb, du får rabatt. Hvis du vill lära mer, registrera dig och vi ses där. Jag är här på Krutstock och jag hjälper dig.